inspiration till motiv eller så här, hur man ritar, det kan ju komma precis vart som helst ifrån. Allt från naturen till någonting som någon annan har skapat till en film. Hela världen är en oändlig källa till inspiration. Jag tror att rita ligger så mycket i betraktarens öga. Jag heter Joel, jag är tatuerare. Jag har alltid ritat. Alltså från jag var liten och ritat. På väggarna och på papper och på allt jag kom över. Det finns ingen gräns på vad man kan göra med det. Det är helt oändligt. Första gången jag tatuerade så kände jag bara att jag måste göra det här. Det går inte att inte göra det. Det är för roligt. Det var så väldigt kraftfullt. Ingenting har varit kul förut riktigt. Det var någonting annorlunda än att bara sitta med en penna som inte går bort från ett papper. Det är liksom inte riktigt samma sak. Men om man gör det på sin egen kropp eller någon annans kropp så det får en helt annan innebörd. Man får bara en chans på sig att göra det bra. Det är en bra känsla så här, att vara bra på någonting som gör andra människor glada eller nöjda liksom, är ju ganska givande. Särskilt när det är någonting som är så permanent som en tatuering. Det är så speciellt mot alla andra uttryckssätt. Just för att det är på en person som kommer vandra runt med det resten av livet.